En billackerare har ett mycket krävande och svårt arbete som kräver tekniska och konstnärliga färdigheter. Lacker är tekniskt komplexa specialprodukter. Sedan 1954 tar Filon Technologies fram produkter som förenklar lackerarens arbete. Filon Technologies vet att billackerare lägger ner mycket tid på att blanda färger. Dessa avbrott i det dagliga arbetet skapar knappast något mervärde. Därför var det logiskt för oss att utveckla ett automatiskt verktyg som gör det möjligt för billackeraren att spara tid, arbeta i en hälsosammare miljö och samtidigt säkerställa exakta färgblandningar. I slutändan bidrar detta väsentligt till arbetets kvalitet. Drömmen var att skapa något som kan lagra lack på ett perfekt och homogent sätt och samtidigt dosera den med största möjliga precision. Vi utvecklade därför en särskild produktförpackning med ett inbyggt, mycket exakt doseringsventilsystem. Lagringen av lackprodukterna sker genom ständiga vridrörelser. På så sätt utnyttjas tyngdkraften och man kan motverka att pigment eventuellt släpper. För dosering används en ventil som öppnas och stängs med mycket korta intervaller och ventilen möjliggör delning av droppar. Därmed är det möjligt att få fram mikrodroppar om ett par hundradels gram. Vi har utvecklat en särskild våg för Daisy Wheel som är snabbare och har en förbättrad reaktionsförmåga, vilket möjliggör dosering av mindre mängder. Med hjälp av en doseringsalgoritm kan vi arbeta noggrannare och förhindra doseringsfel. Maskinen är en så kallad plug-and-play-maskin, vilket innebär att den är redo att användas efter bara ett par minuter. Vi har utvecklat webbgränssnittet för att kunna styra maskinen. Det kan aktiveras via internet och styras från läsplattor och smartphones. Det kan också användas med varje färgnyansprogram inom lackeringsbranschen. Vi har testat 385 000 cykler med Daisy Wheel, vilket motsvarar omkring 10 års användning i lackverkstaden. Vi har också testat flera olika lackmärken. Totalt har cirka 15 000 doseringar genomförts. Moderna reparationslacker är avancerade och gör det idag möjligt att skapa ett flertal seriefärgtoner. Vi ville skapa en maskin för perfekt lagring och dosering av lack. Precisa färger och effektiva processer blir allt viktigare för lackeringsföretag. Vi ville utveckla en mycket noggrann maskin som möjliggör en exakt blandning av nödvändig mängd. Det är både mer ekonomiskt och miljövänligt. När vi såg helautomatiska Daisy Wheel för första gången tänkte vi, wow! Detta är ett starkt, smart och genomtänkt koncept. I grund och botten kan det liknas vid bilbranschens hopp från manuell växling till automatlåda. Aquabase Plus lämpar sig utmärkt väl för Daisy Wheel-konceptet då vi står på mycket fast grund med bindemedelstekniken. Vi saknar avsättning för pigmenten, kan lagra dem optimalt i anläggningen och därmed ställa dem till förfogande för doseringen. Vi såg systemet för första gången hos Nexa Autocolor i Hilden och blev förtjusta direkt. Systemet är varje lackerares dröm. Absolut säkerhet under blandningsprocessen och man kan dessutom lita 100% på maskinen och hålla kostnaderna under kontroll. Den enda fråga som egentligen återstod från och med då var: när kommer äntligen maskinen så vi kan börja använda den? Jag matar in och bekräftar informationen i datorn och ställer in burken. I samma ögonblick som jag trycker på knappen och Daisy Wheel börjar blanda kan jag koncentrera mig på annat, som att välja ut nästa färgnyans. När jag blandade manuellt böjde jag alltid på ryggen.
Nu har jag inga ryggsmärtor längre. Kärleken till maskinen kom allt eftersom och efter en vecka hade Days Wheel en självklar plats i mitt hjärta. Jag vill aldrig mer vara utan maskinen. Den underlättar mitt arbete och jag rekommenderar den varmt. Aquabase Plus erbjuder redan en mycket hög grad av färgnoggrannhet tack vare det stabila mikrogelkonceptet. Daisy Wheel utesluter helt alla manuella blandningsfel. Detta innebär i slutändan att vi har ett lönsamt system med hög färgnoggrannhet, vilket är ett av de viktigaste kriterierna vid reparationslackning. Och den kommer med säkerhet att revolutionera reparationsmarknaden och starkt stötta våra kunders processer.